Är det dåligt för barn att använda för mycket hudvård? Ja, det säger experter vi pratat med. Till exempel hudvård som är pilande, anti-age-produkter eller starka produkter som innehåller retinol. Och det finns barn som fått utslag efter att ha använt retinolprodukter. Samtidigt går fler och fler av er och handlar hudvård, det säger flera Lyko-butiker som SVT frågar. Så vad är okej för er att använda då? Anita och Helena säger saker som återfuktar, solskyddsfaktor 50+, och att rengöra ansiktet på kvällen. Använder du hudvårdsprodukter? Kommentera.